Hej vi är här i, i, i Game Corner med Dante och, och Malik och vi, vi ska prata om Ultimate Werewolf. Vad är Ultimate Werewolf? Ultimate Werewolf är ett partyspel från 5 från till, till 75 spelare. Där det är två lag, varulvar och, och bybor. Båda lagen ska eliminera varandra. Så det är liksom Mm, hur ska man säga? Att eh, de ska liksom byborna ska typ hjälpa, hjälpa varandra och komma på vem som är varulven typ? Ja, så. precis. Eh, vad går spelet ut på? Spelet går ut på att byborna ska lista ut vem varulven är och eliminera dem ut i spelet medans, med, medans, medans varulven jag ska eliminera tillräckligt mycket bybor för att du ska jag kunna få en, en vinst. Hmm. Vad har alla för roller eller vad finns det för roller? If, ifall vi ska köra ett standardspel då, då finns det, det bybor, c och varulvar. Och om det är avancerat? Eller om man säger så? Då finns det en massa mer Olika roller som häxa, jägare och så vidare. Det är massa, Jag har inte dem på minnet fast det finns mycket mer. Okej, okay, men om man inte får bibor så, och får någon av de här andra rollerna så kan man få en speciell förmåga? Eller? Ja, precis. Ja, typ sådär. Yes. Uh, vad, vad gör moderatorn för någonting? Moderatorn är spelledaren som håller koll på vad och när någonting ska hända. De har kontrollen över spelet. Ah, så det är som en DM i DND till exempel? Ja, precis. Ah, Okej. Okay. Vem har ju ut spelet? Eller, alltså vilket företag om man säger så? Det, det är ett företag som heter Brazers uh, Board Games eller någonting sånt heter det. De har skapat uh, spel som One Night, One Week och Legacy. Okej. Okay. Vilken variant har jag testat? Det är väl? Det är den vanliga varianten med ett Deluxe DLC som lägger till massa roller. Så den standard är One Night eller? Den standard är bara med bibor, c och varor. Ah. Hur gammal bör man vara för att spela? Från 13 år ifall jag minns rätt. Är det typ för att bara de från 13-årsåldern kan typ hantera sånt? kan man se, eller? Ja. Jag vet inte riktigt vad det är för anledning till att det är den åldersgränsen fast det är så det står på paketet. Mm. Hur många spelare kan spela en omgång? Det, det kan vara från 5 till 75 spelare plus en moderator. Så hur fungerar det att vara nybörjare? liksom är svårt eller så. Det, är väl, det är väldigt lätt att, att komma in i spelet ifall man kör den vanliga varulv, sere och birbor-varianten. Så får man bara förklara reglerna li, li, lite, lite då och då igen under spelets gång. Hur fungerar det om man är en avancerad spelare? Då, då, då får man använda sig av alla de olika rollerna som, som, som spelet utger och så sen Sen försöka ljuga för andra spel spelarna under diskussionsfaser för att få spelare att döda varandra ifall man är ond som varulv eller någonting sånt. Eller ifall man har en mellanroll med en egen vinstkondition som man vinner själv. Blåa ja. roller kallas det. Ja. Vad är blanka kort Ena karaktärer? Blanka kort är ju karaktärer som man kan skriva upp själv och göra egna gubbar helt enkelt. För typ vad man, vad, vad man vill liksom. Eller? Det kan typ vara en, om man vill så kan det vara en fel eller något. Ja, fast mm. alltså då måste man skriva upp regeltext för, för, för det så att det kan fungera i spelet. Ja, absolut. Vad är, vad är skillnaden på kortversionen och dataspelsversionen? På dataspelsvarianten då kan man köra spelet online, man kan göra sin egen gubbe med kosmetiska föremål och så vidare. Och så finns det egna roller som dataspelsvarianten har gjort. Även. Till exempel som pyro pyromani som kan bränna spelare. Så det här, det här finns inte i alltså, eller. Nej. De täcker en spelare i olja på natten och så sen när kommer nästan att du får välja att lägga olja på två spelare till eller tända på den som finns. Ah, Okej okay, men så okay, så det här är typ som ja, vad ska man säga det, det finns roller som kan döda spelare eh, förutom wolf om man spelar för spelspelare. Ja. Är väldigt, väldigt mycket. Vad tycker du om spelet? Jag tycker att det är ett, det är ett väldigt kul spel ifall man får jag har inte kört det så mycket för att jag inte har fått chansen att få ihop en grupp så många gånger fast det, när det väl kommer till en grupp att spela så blir det väldigt roligt. Och jag själv tycker jag att, att det är väldigt, det bygger upp spänningen väldigt mycket. Det är, ja vad ska man säga, eller det är bra på att bygga upp spänning för ja, sen när du ska ja, gissa vem som är varulven och Ja, oh, man vet vem som var den har döda sen liksom. Oh, begränsar är väldigt, väldigt mycket. Alltså, vad tycker du om spelet i sig? Alltså overall? Ja, oh, jag tycker att det är jättekul. Kul, kul spela att, att köra i, i en, en grupp. Mm. Ifall man får tillfället. Rek rek rekommenderar du rekommenderar. det för uh, andra? Ifall du, if, ifall du är en sto, i en stor grupp som uh, gillar att köra partyspel så, så rekommenderar jag det starkt. Mm, jag skulle också rekommendera så. Eller bara om du har, om du har en familj med många, eller, ja, om du har många familjemedlemmar. Sådär. Om man har en grupp som vissa, är, vissa i gruppen är inte så spelintresserade men vill ändå testa på något nytt så det, det är ju också rekommenderat. Tack, Tack så mycket. Mm. Tack själv.